Ittag, som är dagens hjälte, har gjort 1-0-målet för Rosengård mot Piteå. Men vad tänkte du när du hade missat två chanser där innan? Ja, men helvete, alltså på riktigt. Det är jobbigt när man tänker egentligen, ah fan, det är sådana chanser som man gör typ varje gång i träningen och sen sätter man inte dem i matchen. Såklart blir man frustrerad, och man måste släppa det och fortsätta. Och jag fick en chans till, tror det, och jag kunde sätta den. Så är vi glada att ha vunnit matchen idag. Det är det så att det ändå hjälper till att man har varit med länge och är rutinerad när det här händer liksom? Ja, såklart. Och samtidigt har man också chanser som anfaller. Jag tror det är en typisk anfallermål. Det har man sett många gånger. Vi ska säga att det var ju två väldigt bra lägen du hade som du sätter 99 gånger av 100. Ja, exakt. Och speciellt när man tänker efter och tänker, fan, hade jag gjort så? Hade jag tagit två tillslag? Hade jag gjort detta? Såklart. Alltså, men tror det att vi fick en chans till. Och då blev det ju en dålig utspark och backen inte riktigt med. Såg du direkt att det var läge att hugga? Ja, alltså var, så i alla fall att det var läge att fullfölja. Hon vände ryggen mot mig, så jag tänkte bara gå. Och passar hon tillbaka eller vänder hon, så har hon ingen chans. Så. Du, nu är ni framme vid en direkt avgörande final igen. Hur skönt känns det? Det känns väldigt, väldigt kul att vara med fortfarande. Har det alltid egna händer. Jag hoppas vi kan presentera bra igen och ta de 3 poäng. Orkar ni? Det är tätt mellan matcherna. Såklart, det är 2 matcher kvar. Om ingen orkar, det vet jag inte heller. Måste fråga också, du hade lite stela muskler igår och du fick ut mot slutet. Kände du av det? Ja, jag fick lite känningar, så jag vill vara smarta och kanske vi inte riskerar något. Klarar ni det här nu på lördag? Jag hoppas det. Jag kan inte garantera, men vi ska ge allt för det. Tack så mycket, Anja Wittak.